Det var från början var det ingen rök. Jag såg bara en buss stå parkerad. Sen började komma rök och det började bli, röken började bli svartare och svartare. Sen plötsligt började det brinna lite på taket. Och sen började det brinna mer och mer och sen kom det ut på sidan och ja, det blev ur kontroll. Hur skulle du säga att branden utvecklade sig? Väldigt aggressivt. Snabbt? Snabbt, väldigt snabbt, ja. Det gjorde det faktiskt. Jättesnabbt. Såg du om det var några personer i bussen då? Nej, det var det. Jag såg inte heller någon springa åt sidan. Så jag hade sagt att det var inte några på bussen, hade jag sagt. Det har varit en brand i en gasbuss där ett antal gasflaskor har släppt ut gasen i någon form av jetflamma där det har brunnit. Det har inte varit någon explosionsrisk eftersom smältbläcken har löst som det ska. Så man kan säga att bussens gassystem har agerat som det skulle? Säkerhetssystemen i bussen har agerat som det ska, ja. Vår insats har bestått i att kyla bussen och slå ner branden och dämpa den samt inrymma vissa fastigheter och informera de som varit i närheten att inte vistas i närheten av fönster och annat.